Oroa dig inte vad du ska jobba med, oroa dig inte vad du ska göra i ditt liv, oroa dig inte för att, ens för att någon ska göra dig illa. Oroa dig inte för någonting förutom en sak, och det är att följa Jesus. Det är det enda du ska oroa dig för om du följer Jesus, om du gör hans vilja, så kommer han se till att du får allt du behöver i ditt liv. Och Jesus sa i Matteus evangeliet kapitel 6 vers 33-34, så sa han: "Nej, sök först Guds rike och hans rättfärdighet, så ska ni få allt det andra också." Det vill säga att om vi lyder Jesus och lever rättfärdigt, så får vi allt vad vi behöver. Och så läser jag vidare då i vers 34: "Gör er alltså inte bekymmer för morgondagen. Den ska själv bära sitt bekymmer. Var dag har nog av sin egen plåga." Så vi ska inte oroas över någonting, utan bara att följa Jesus, och då får vi allt vi behöver. Vi ska också inte oroa oss för att andra människor ska göra oss illa eller så. Vi ska inte frukta någon, vi ska endast frukta Gud. Han är den enda vi ska frukta. Och i Matteus evangeliet kapitel 10 vers 28 så säger Jesus: "Var inte rädda för dem som dödar kroppen men inte kan döda själen. Frukta istället honom som kan fördärva både själ och kropp i gehenna." Tänk på det. Lev rättfärdigt och lyd Jesus. För om du gör det, då kommer du få allt du behöver. Frukta inte någon, frukta bara Gud. Och Gud är Jesus. Gud välsigne dig.